Känslor 1. Lång och kort vokal på skånska. Lång vokal. A, E, I, Y, O, U, O, Ä, Ö. Kort vokal. A, E, I, Y, O, U, O, Ä, Ö, G, L, A, D, glad. En konsonant, långt A, glad. L, Y, K, L, I, G, lycklig. Två konsonanter. Kort y. Lycklig. A. R. J. Arg. Två konsonanter. Kort a. Arg. U, R, sur. En konsonant, långt U, sur. I, E, D, S, E, N. Ledsen. Vi skriver det, men pratar ledsen. Två konsonanter. Kort e. Ledsen. Sh. Ä. R. Kär. En konsonant, långt ä, kär. R, e, d, d, rädd. Två konsonant, kort e, rädd. Meningar. Hon är glad. Hon är glad. Hon är arg. Hon är arg. Hon är lycklig. Hon är lycklig. Hon är ledsen. Hon är ledsen. Hon är kär. Hon är kär. Han är kär. Han är kär. Hon är rädd. Hon är rädd.
Han är sur. Han är sur.